Idag blir det high-tech. Kraftevangelisation innebär att sprida evangeliet, de glada nyheterna om evigt liv i Jesus Kristus, i kraften av tecken under, i den heligandes kraft. Och personen som myntade detta begrepp hette John Wimber. Han kallade då på engelska för power evangelism. Och han menade att detta är ett mycket effektivt sätt att sprida evangeliet. För folk har mycket lättare att ta emot evigt liv och ta emot Jesus som sin frälsare när de ser under. Och det är han förstås rätt i, eftersom det är också en biblisk princip som vi ska komma till. Och han brukar illustrera detta genom att berätta om när han förde två personer till tro på Jesus genom att han profeterade och sa saker som han egentligen inte kunde veta. Och John gick hem till Gud 1997, men med hjälp av tekniken här så ska vi lyssna på när han var med om detta. När han förde två personer till tro på Jesus på ett flygplan. Så nu lyssnar vi på John helt enkelt. Power evangelism is added to the presentation. When you not only have program evangelism, but you have the added dimension of power evangelism, the potential for salvation for any individual at any time is greatly heightened. You see, when you're operating in power, when you're operating in the gifts of the Spirit, and you know the sins of a man's heart, it doesn't matter how hard he is against the gospel. If you can name his sins to him, you've got his attention. You've got his interest. One time I was flying in an airplane, going to Chicago, actually, from New York City. As I sat down in the plane, and it was taking off. I'd been back getting some magazines or something, and I was sitting down, and I turned and looked across the aisle, and the man sitting across the aisle had written across his face the word adultery. And below it, a woman's name. I looked at that, I thought, wow. I'm always very spiritual at these moments, you know. And I said, wow, you know. And he saw me looking at him. And it sort of, I don't know, irritated him. He looked over the aisle and says, what are you looking at? And I said, well, I was looking at you, but actually what I want to know is, what does the name such and such mean to you? And his face just turned white. And he gasped and he said, we've got to talk. And that particular airplane had an upstairs, a little bar. This was a number of years ago. And he said, come on up here. So we went up these spiraling things and we're up in this little bar there. And there were seven or eight people up there. A stewardess and some customers, and we're standing there, and he says, well, and by now I'm on to it. I recognize what it is God's doing as I'm following up him up the stairs. And so we get up there, and the guy says, how'd you know that name? And I said, God told me. He said, who? I said, God told me. And furthermore, God says that if you don't turn from this adulterous relationship, he's going to take your life. And the guy just went, like that. And he says, what must I do? He said it more ghastly than that. I can't really mimic it. He said, what must I do? And I said, repent. He said, tell me how. And I said, well, just pray. Just tell Jesus. And I started to lead him in a prayer, but I got through two words, and he took off, man. And I want to tell you something. That man repented. He repented so much that the stewardess cried. They all heard his repentance. He says, oh, God, I'm sorry. And he turned away from his sin. Well, I'm crying with him. I mean, it's so beautiful. It's so precious to see a man turn away from his sin, you know. And afterwards, he's standing there, and the tears are still running down his face. And he said, the reason I was so upset is because my wife was sitting down there with me when you asked what that woman's name is. He said, I just didn't know what I was going to do. What should I do? And I said, well, you'll have to go back and tell her. She said, I do? And I said, yeah, I think that's what the Lord wants you to do. So he went back downstairs and went and sat down and said, honey, let me tell you a story. And he told her the whole thing. I didn't hear every word. I was over in my seat.
But she kept looking over at me, and, you know, every now and then she'd look at him. I don't know what she's looking for, you know. And she began weeping, and of course she was terribly hurt, and he, you know, it probably took months to really heal the situation, or years. But in any case, he repented to her, and then he led her to the sinner's prayer. It was a precious thing. The last time I saw them was in the O'Hare Airport. I gave him my Bible, and because they didn't have a Bible. I said, hey, you got to read this. You know, so I gave my Bible and sent them on their way. Power evangelism. Now, how in the world am I going to write a diagram to explain how you do that? Whenever you get on an airplane, look for the guy that says adultery across the street. Det som gör kraftevangelisation så effektivt är att folk är mycket lättare att tro att Jesus lever när de ser att han lever. Folk är lättare att tro att vårt budskap, det kristna budskapet, inte är något som människor bara hittar på, utan något som faktiskt är något som Gud står för när de ser Guds gärningar, när de ser Gud handla. Och termen kraftevangelisation kommer bland annat från Apostlagärningarna kapitel 1, vers 8. Där det står att Jesus sa till sina lärjungar: ni ska få kraft att vittna om mig när den helige ande kommer över er. Så den helige andes gåvor är helt enkelt evangelisationsverktyg. Och det finns många andra bibelord som talar om detta. I Markus kapitel 16, det sista kapitlet i Markus evangeliet, så står det om att när Jesus hade uppstått och visade sig för sina lärjungar, så sa han att tecken kommer följa de som tror. Och så börjar han beskriva dessa tecken. Och det är helanden och tungotal och övernaturligt beskydd och liksom andra mirakulösa saker. Och sen står det i då sista versen när Markus skriver att lärjungarna gick ut, de predikade evangeliet och Gud bekräftade sitt ord med de tecken som följde det. Apostlagärningarna 14, vers 3 innehåller en liknande formulering där det står att Gud bekräftar sitt nåderika ord genom de tecken under som skedde genom Paulus och Barnabas händer när de var för sjuka, helt enkelt. Hebreerbrevet 2 talar om att Gud ger sitt vittnesbörd till evangeliet genom tecken, under och kraftgärningar genom den helige andes gåvor. Jag tycker att när Bibeln tar till tre synonymer för mirakler, så är det verkligen för att vi ska få detta inpluggat. Det här är ingen liten bisak, det är ingen bigrej att tala om andens gåvor, utan det är väldigt viktigt. Inte minst för att det bekräftar evangeliet. Och i slutet av Johannes evangelium i kapitel 20 så skriver Johannes att han haft lite problem att skriva sitt evangelium, för Jesus gjorde så otroligt många mirakler. Alltså Jesus gjorde många fler tecken än de som finns uppskrivna i denna bok. Men, skriver han, de tecken som har blivit uppskrivna i denna bok står här för att ni ska tro att Jesus är Messias och att ni genom tro på honom har liv i hans namn. Så anledningen till att Johannes skrev ner så många mirakler som Jesus gjorde var för att vi ska tro att Jesus är Messias. Så budskapet om Jesus, evangeliet, bekräftas av mirakler. Och det är väldigt tydligt genom hela Bibeln. Och en kille, förutom John Wimber, som uttryckt detta väldigt bra, är en pastor från Mozambique som heter pastor Rego. Och i boken Always Enough, skriven av två missionärer som finns i Mozambique, som heter Heidi och Roland Baker, så har pastor Rego skrivit ner några rader om detta. Och jag tycker det är fullständigt strålande det han skriver. Det liksom knäcker all systematisk teologi som jag har sett på hittills. Han skriver så här: jag öppnar Bibeln och gör vad den säger. Det är bra. När folk ser ett mirakel i kyrkan
så växer den. När man utför mirakler så säger de, vi lever i Bibelns tid. Jag berättar för människor varför de blir helade. Det är beviset för att Gud lever. Och då går de och berättar för andra. När jag såg det första stora miraklet i min kyrka så växte den verkligen. Jag hade mycket mer kraft i min tjänst när en mor uppväcktes från de döda. Och varje dag så kommer sjuka och de blir helade och de går och berättar detta för andra. En missionär byggde en kyrka väldigt nära vår kyrka. Men han har stuckit för ingen kom till hans kyrka. Han bjöd på mahaya, vilket är en traditionell mosambikisk dryck. Och lagade mat åt folk, hoppades att han skulle kunna locka dem med detta. Men de gick till kyrkan där miraklerna skedde. Vi har inget vi kan ge människor för att locka dem, men vi är med om saker som han inte kunde ge. Människor lämnar mat och dryck så att de kan komma till vår kyrka och bli helade. Och på så sätt växer vår kyrka väldigt snabbt. Vi går den bibliska vägen. Så med den introduktionen så tänkte jag att vi tar oss an Apostlagärningarna kapitel 3. Vi följer ju Apostlagärningarna nu. Hans pratade om kapitel 1 förra söndagen och Johan kapitel 2 förra söndagen. Och nu har vi kommit till kapitel 3 som är ett utmärkt exempel på kraftevangelisation i Bibeln. Och ja, om ni har biblar får ni ta upp dem och annars kommer det finnas här på skärmen också. Svenska folkbibelns översättning. Så då går vi in i Apostlagärningarna 3. Det står om att Petrus och Johannes var på väg upp till templet vid tiden för bön man ber vid 9:e timmen, det vill säga klockan 3. Och då bar man dit en man som hade varit lam från födseln. Varje dag satte man honom vid en tempelport som kallas Sköna porten för att han skulle be dem som var på väg in i templet om en gåva. När han nu såg att Petrus och Johannes skulle gå in i templet så bad han också om en gåva. De fäste blicken på honom och Petrus sa, se på oss. Mannen såg uppmärksam på dem och väntade sig att få något. Nå, det här sker alltså när kyrkan är bara några dagar gammal, antagligen. Och Petrus och Johannes, som då är några av ledarna, går till templet för att be. Och vi ser att den här mannens funktionshinder gjorde att han var tvungen att tigga. För så var det på antiken, att många funktionshindrade var uteslutna från arbetsmarknaden. Så man var dömd ofta till ett liv i fattigdom på grund av detta. Och det var ju förfärligt för honom, men det innebär också att ett helande för honom inte bara är ett kroppsligt återställande utan också en väg ut ur fattigdom. Och man förväntar sig inte ett helande. Han ber om pengar som man ju alltid gör. För att religiösa människor är givmilda, så är det strategiskt att sitta vid templet och be om pengar. Och de stirrar på honom. Eller ja, Petrus och Johannes fäster blicken på honom. Petrus säger, se på oss. Och, så här. Och det finns många olika teorier kring detta. Det finns står på ett annat ställe i Apostlagärningarna att när Paulus mötte en förlamad man så såg han att han hade tro. Och då sa han, res dig upp och gå. Och så blev den mannen helad. Och det kan vara van och liknande att när de tittar på honom så ber de samtidigt om kunskap från Gud. Är det meningen att den här mannen ska bli helad? Så. Men som sagt, det kan man spekulera kring. Men du vet sen sker. Det är att mannen blir helad. Petrus sa, vers 6, silver och guld har jag inte, men vad jag har, det ger jag dig. I Jesu Kristi Nazarens namn, stig upp och gå. Och han tog honom i högra handen och reste honom upp. Och genast fick mannen styrka i fötter och vrister. Han hoppade upp, stod upprätt och började gå och följde med dem in i templet. Han gick och hoppade och prisade Gud. Och det vi ser här, det är ett dubbelt mirakel. För inte nog med att alla
nerver och allt annat som behöver fungera precis återställs så att han kan använda sina ben. Dessutom får han styrka i fötter och vrister omedelbart. Och den här mannen hade ju inte använt sina muskler i benen under hela sitt liv. Så att det är två saker som sker. Dels kommer rörelsen tillbaka i benen och dels så stärks hans muskler omedelbart. Och det är ett väldigt tydligt mirakel helt enkelt. Det jag tycker är intressant och det är strykt under här, det är att Petrus inte har pengar. I varje fall inte på sig. Vi läser ju i kapitlet direkt innan att man levde i egendomsgemenskap i Jerusalem. Så att man hade ju redan utjämnat klyftorna mellan rik och fattig och kanske hade liksom Petrus gett bort allt han kunde ge bort redan. Eller så hade han glömt plånboken hemma. I vilket fall så är en kinesisk pastor som ser ut sådär. Han heter Broder Jun. Och han har en intressant utläggning om detta. Broder Jun kommer då från Kina och har varit med om väckelse och förföljelse. Han har fört väldigt många människor till tro på Jesus. Han har sett många under och tecken. Och han har fått lida väldigt mycket för evangeliet. Men nu bor han i Tyskland sedan ett decennium tillbaka. Och i hans självbiografi, Den himmelske mannen, så berättar han då om sitt liv förstås. Men han diskuterar också skillnaden mellan den kinesiska kyrkan och den västerländska kyrkan. Och då, utifrån Apostlagärningarna 3, så säger han att den västerländska kyrkan har mycket silver och guld, men den kinesiska kyrkan reser sig upp och går. Och det finns mycket vishet i det där. För liksom, rikedom kan blockera. Vi ser stora väckelser i fattiga länder. Och vi ber att det ska slå ner här, men då måste vi tänka om vårt sätt att förhålla oss till alla dessa pengar som väckelserna i de fattiga länderna uppenbarligen klarar sig ganska bra utan. Naturligtvis finns det jättestora problem med fattigdom där som är fel. Men Jesus sa ju det i liknelsen om såningsmannen. Att när Gud sår ut ordet så är det vissa som tar emot det, men så kvävs det för att de har tistlar runt sig. Och sen när lärjungarna ber om tolkning till den här liknelsen så säger han att de här tistlarna, det är världsliga bekymmer och bedräglig rikedom. Så det är något man ska vara väldigt medveten om. Och så, för vi använder rikedom till att betjäna andra, inte att dra få åt oss själva. För där ligger en andlig välsignelse. Hur vi hanterar pengar och hur vi hanterar den heliga andes gåvor hör ihop, faktiskt. För att det är samma heliga ande som verkar både i det mirakulösa men också hur vi umgås med varandra och hur den kristna gemenskapen ser ut. Men då som sagt, den här förlamade mannen har blivit helad. Och det som är det roliga med mirakler är att de väcker uppmärksamhet. Och det jag menar med roligt, det är att då får man en chans att predika evangeliet. Eller hur? När det samlas mycket folk som undrar hur i all världen kan den här mannen som var alldeles förlamad börja hoppa omkring som lille skutt, så är det mycket enkelt att dela evangeliet. Så vi läser här från vers 9 att allt folket såg den här mannen gå omkring och prisa Gud. De kände igen honom och såg, det här var ju mannen som brukar sitta och tigga vid sköna porten. Och de fylldes av förskräckelse och förundran över det som hade hänt med honom. Då mannen höll sig till Petrus och Johannes så skyndade allt folket fram till dem i den pelarhall som kallas för Salomos pelarhall. De var utom sig av häpnad. Ett av de ord som Bibeln använder för att beskriva mirakler är ju under. Och det har med att man blir förundrad, förstås, att göra. För att när man plötsligt ser Gud göra det omöjliga, så drabbas man av insikten av att man själv är begränsad och möter Gud som är fullständigt obegränsad och som kan göra precis allting och som har världen i sin hand. Då drabbas man av förundran, till och med förskräckelse. För
vad händer om jag inte har en bra relation med den här guden? Vad händer om jag vänder mig bort från honom? Så att mirakler skänker den här gudsfruktan helt enkelt. Och kommer över människor. Och det plöjer upp i en människas hjärta så att man kan så evangeliets underbara budskap att Gud vill förlåta oss våra synder och att han vill ha fullständig gemenskap med oss i evighet. Så att det liksom förbereder evangeliet. Och vi ser att Petrus tar chansen när allt folket samlas för att studera hur den här förlamade mannen kan hoppa omkring. Då börjar han predika evangeliet. Så från vers 12. När Petrus såg det, det vill säga att allt folket hade kommit, så sa han till folket: israeliter, varför är ni förvånade över det här? Och varför stirrar ni på oss som om vi av egen kraft eller fromhet hade gjort att han kunde gå? Nej, Abrahams, Isaks och Jakobs Gud, våra fäders Gud, har förhärligat sin tjänare Jesus som ni utlämnade och förnekade inför Pilatus när denna hade beslutat att frige honom. Ni förnekade den heliga och rättfärdige och begärde att få en mördare frigiven. Livets första dödade ni, men honom har Gud uppväckt från de döda. Det är vi vittnen till. Och genom tron på hans namn har det namnet gett styrka åt denna man som ni ser och känner. Tron som det namnet skänker har gett honom full hälsa, så som ni alla ser. Så Petrus inleder med att fråga varför de är förvånade. Ingenting är ju omöjligt för Gud. Så att det är inte förvånande att han botar obotligt sjuka. Därför att Gud är så. Han bryr sig om de sjuka och fattiga. Så därför gör han sådana saker. Och varför stirrar ni på oss, frågar Petrus. Som om vi av egen kraft eller fromhet hade gjort att han kan gå. Det här är väldigt viktigt att betona när Gud gör mirakler genom oss. Att det är absolut inte av egen kraft vi gör det. Utan det är Gud som gör det. Och Petrus säger till och med att det inte är ens av egen fromhet. Därför att andens gåvor, som innebär många saker, inte bara det mirakulösa, men det mirakulösa finns där också. Andens gåvor är nådegåvor, enligt Bibeln. Själva kärnan i ordet nåd är att man får det helt och hållet oförtjänt. Så vi kan inte boosta upp oss till en viss fromhetsnivå för att ta emot nådegåvorna. Utan vi får dem gratis. Det är bara att ta emot. Och då har vi inget att stoltsera med. Utan all ära ska till Jesus. All ära ska till Gud. Sen börjar Petrus knyta an till det som de här åhörarna redan känner till. De var ju judiskt troende allihopa. Så han börjar förklara att Abrahams, Isaks och Jakobs Gud, våra fäders Gud, har förhärligat sin tjänare Jesus. Det vill säga, det är ingen främmande Gud, det är en Gud som vi alla känner till och som vi tillber. Han har förhärligat Jesus som ni utlämnade och förnekade inför Pilatus när denna hade beslutat att frige honom. Så han påminner dem om att folket i Jerusalem faktiskt hade varit med, involverade i avrättningen av Jesus. Ni förnekade den heliga och rättfärdiga och begärde att få en mördare frigiven. Och det syftar förstås på Barabbas i evangelierna som gick fri medan Jesus korsfästes. Och vers 15 tycker jag är en nyckelvers. Alltså, livets första dödade ni. Och det är ju väldigt paradoxalt. Men det är ju det som sker, alltså själva ursprunget, själva alltings kärna, alltså ordet som Gud har skapat världen genom, dör på ett otroligt hemskt sätt på korset. Men Gud har uppväckt honom från de döda. Det är vi vittnen till, säger Petrus. Och varför ska man då lyssna på Petrus och Johannes? Vad säger att de inte bara har suttit och hittat på detta en kväll när de hade tråkigt? Jo, för att genom tron på Jesu namn så har den här förlamade mannen som var förlamad från födseln, som inte på några som helst villkor kan gå, han har börjat gå.
ni ser och känner den här mannen. Och Gud har gett honom hälsa genom Jesu namn. Så som ni alla ser. Ni är vittnen till Guds kraft. Och därmed har Petrus budskap om att Jesus är livets första som korsfästes, men som Gud har uppväckt från döda. Det budskapet har legitimitet. Därför att folket ser att det här är ett budskap från himlen. Det är inte något som Petrus bara hittar på. Och sen fortsätter Petrus så här från vers 17. Nu vet jag, bröder, att varken ni eller era rådsherrar visste vad ni gjorde. Men Gud har på detta sätt låtit det gå i uppfyllelse som han förutsagt genom alla sina profeter. Att hans messias skulle lida. Ångra er därför och vänd om så att era synder blir utplånade. Och tider av vederkvickelse kommer från Herrens ansikte. Och han sänder messias som är bestämd för er, nämligen Jesus. Så han är klart att Petrus förstår att de inte visste vad de gjorde när de skrek att Jesus skulle korsfästas. Och rådsherrarna i stora rådet visste inte heller vad de gjorde. Liksom. Men det här var inte en olyckshändelse, utan detta var enligt Guds plan. Och han har förutsagt det genom sina profeter i Gamla Testamentet. Återigen anknyter han då till vad de redan tror på och vad de redan vet. Att Messias ska lida. Så att det här är något som Gud har bestämt. Därför att genom Jesus död för oss så får vi evigt liv. Jesus dog för våra synder. Så hans död var nödvändig för att vi skulle försonas med Gud. Det är så vi får evigt liv. Och så predikar Petrus alltså tydligt och enkelt och rakt evangelium. Ångra er och vänd om så att era synder blir utplånade. Och så att ni får ta emot dessa välsignelser från Gud. För han har ju faktiskt sänt Messias till er. Så det är ett klassiskt omvändelsebudskap som då har fått kraft av det mirakel som de har skett. Och det här predikade jag om för någon månad sedan. Om att när vi predikar evangeliet i ord. Det vill säga när vi inte bara predikar genom att göra goda gärningar gentemot människor. Utan faktiskt meddelar evangeliet till människor. Så är det enligt Bibeln viktigt att vi först och främst förstås predikar evangeliet och inte predikar något annat budskap, utan liksom den kristna trons kärna om Jesu död och uppståndelse, syndernas förlåtelse och evigt liv, att det finns med. Det är liksom budskapet om frälsning, det är det vi snackar om. Och när man predikar detta i apostlagärningarna så är det också två andra aspekter som finns med när man predikar evangeliet, som jag har nämnt. Alltså, ena saken då, vittnesbörd, vad Jesus gör idag, mitt ibland oss. Och vittnesbörd om mirakel som han har gjort i våra sammanhang, i våra liv. Och sen att man anknyter till det som folk redan tror på. Så när man predikar evangeliet för judar så knyter man an till Gamla Testamentet. Men när Paulus predikar evangeliet för greker i Apostlagärningarna 17 så knyter han istället an till på dem. Tror på. Och då avslutningsvis så säger Petrus då i sin predikan från vers 21. Honom, det säger Jesus, måste himlen ta emot tills de tider kommer då allt det blir återupprättat som Gud har förkunnat genom sina heliga profeters mun från urminnes tid. Mose har sagt, en profet som är lik mig ska Herren er Gud låta träda framåt er ur era bröders krets. Lyssna till honom i allt vad han säger er. Men var och en som inte lyssnar till den profeten ska utrotas ur folket. Alla profeterna, så många som har talat från Samuel och framåt, har också förkunnat dessa dagar. Ni är barn till profeterna. Ni är arvtagare till förbundet som Gud slöt med era fäder när han sa till Abraham, i din avkomma ska alla folk på jorden välsignas.
För er först och främst har Gud låtit sin tjänare träda fram, och han har sänt honom för att välsigna er genom att vända var och en bort från sina onda gärningar. Så här börjar Petrus tala om Jesu återkomst. Och sen omedelbart återigen hela tiden knyta an till de gamla testamentliga profeterna. Han citerar hur Mose har förutsagt att det kommer en profet som alla måste ta ställning till. Och de som tar emot honom kommer tillhöra hans folk. De som inte tar emot honom kommer inte tillhöra hans folk. Så alla måste ta ställning till honom. Alla måste förstås tillhöra honom. Vi måste vända oss till honom. Och inte avvisa honom. Inte blunda eller sluta lyssna till honom. Utan vi måste lyssna till honom och ta emot hans budskap. För det här gäller liv och död. Och så många fler profeter, inte bara Mose utan även Samuel och alla andra, de har förkunnat dessa dagar i förväg. De har förutsagt, och det är ju ett mirakel i sig förstås, att de kunde se vad som hände i framtiden. Men Petrus betonar att det här är verkligen något som gäller de som han talar till. Så vad blir då resultatet av denna predikan? Resultatet blev att väldigt många kom till tro. Det står i fjärde versen i nästa kapitel. Så det är effektivt att predika evangeliet i kraften av tecken under. Så för att sammanfatta vad jag egentligen vill säga i denna predikan. Under och tecken tillhör inte marginalen. Alltså det är inte, som jag sa förut, det är inte en liten bigrej. Och liksom, för att det blir lite konstigt om vi ska liksom tänka oss att man kan tala om under och tecken till en viss nivå, men sen får det vara bra och får det vara nog. Därför om man bara kollar på vad evangelierna beskriver, så är det förstås Jesu död och uppståndelse som kom mot slutet där. Men sen framförallt vad Jesus predikade och vilka mirakler han gjorde. Och det är det. Och det är ungefär 50-50 vad Jesus gör och vad han predikar, om inte miraklerna upptar ännu mer. Så det är verkligen viktigt. Och det är inga konstigheter. Det blir så ofta att vi liksom utmålar mirakler som något väldigt exotiskt och annorlunda och spektakulärt, liksom något showmässigt. Men mirakler är Guds gärningar. Det är saker Gud gör. Kyrkan bygger inte bara på vad människor gör, utan på vad Gud gör. Så det ska vara naturligt och övernaturligt i våra församlingar. Och vi vill förstås sträva efter detta. Karismatiken då hör samman med evangelisationen. Det går inte att sätta dem mot varandra. För liksom, eftersom evangeliet bekräftas av tecken och under, så är det viktigt att de får ta plats och berika varandra. Så det går inte liksom att tala om dessa två saker som något som står i opposition mot varandra. Också att nådegåvorna får inte stanna innanför kyrkväggarna. Och jag vet att Gud har gett nådegåvor till oss alla, förstås. Det är viktigt att vi inte skapar vår lilla bubbla där de ska stanna, utan vi verkligen använder dem i evangelisation, eftersom Bibeln är så tydlig med att det är väldigt bra evangelisationsverktyg. Sen vill jag också betona vad jag inte säger. Det kan vara bra så inte misstolkas. Alla blir förstås inte frälsta när de får se under. Det finns exempel i Bibeln på det. Till exempel soldaterna som vaktar Jesu grav. De får se en ängel, de knockas till marken. Och sen när de vaknar så är Jesus inte där. Så, och då tycker jag att det är lite märkligt att
sen går de iväg och börjar sprida ryktet då. Vi såg att Jesu lärjungar kom och snodde kroppen när vi somnade. Men det här att den lilla detaljen att en ängel hade faktiskt kommit och öppnat dörren så att Jesus kunde vandra ut, det berättar de inte. Och det är ju väldigt underligt alltid när människor får se Guds kraft och får se Guds härlighet och på något sätt förtiger det. Men vi får fortsätta be för dem naturligtvis och fortsätta sprida evangeliet. Men tyvärr så vänder inte alla om när de får se mirakler. Sen är det också viktigt att betona att det inte är miraklerna själva som frälser förstås. Utan det är ju Gud som gör. Och det är evangeliet som är en kraft till frälsning för oss alla som det står i Romarbrevet kapitel 1, vers 17. Men det betyder inte att mirakler är helt obetydliga för att människor ska bli frälsta. Det är bara en liten bonus om det sker. Men det räcker med att predika evangeliet ensamt. Och det kommer alltid frälsa de som det ska frälsa. Det är en obiblisk tanke och det är inte det heller som Romarbrevet 1 och 17 säger. Utan Romarbrevet 1 och 17 säger att det är evangeliet som leder till frälsning. För det är ju bara genom evangeliet som vi blir frälsta. Men det säger inte att en predikan utan under alltid frälser. För den versen nämner inte predikan. Utan det är genom evangeliet som vi blir frälsta och tecken under bekräftar detta evangeliet. Som vi har sett, som Bibeln säger också flera gånger. Och sen naturligtvis, under och tecken är inte viktigare än det eviga livet. Och det är väldigt viktigt att poängtera. Just för att det eviga livet är evigt. Så ett gott liv här är ändå ändligt. Medan det eviga livet är oändligt. Och därför är frälsning faktiskt viktigare än helande. Och det innebär förstås inte, absolut inte, att helande är irrelevant. Men just för att komma till himlen, då är man helad i evighet. Så det är alltid jätteviktigt att vi delar evangeliet med människor. Att vi ber Gud om frimodighet så att hans son ska bli förhärligad. För det handlar i slutändan om korset. Det handlar om att Jesus ska bli förhärligad. Och jag tänkte avsluta med ännu en Jesus-historia som illustrerar detta. Jag inledde ju med att visa videoklipp med John Wimber när han berättar om hur han spred evangeliet på ett flygplan. Och jag har en vän som vill vara anonym, men vi kan kalla honom Elias. Och han har använt kraftevangelisation ganska många gånger. Han berättade för mig att för drygt ett år sedan, nyåret 2010-2011, så skulle han till Tyskland på en kristen konferens. Och då på flygplanet på Arlanda så var det snöstorm och flygplanet stod still och de väntade i flera timmar. Och framför honom sitter ett par. Och det här paret har en liten dotter. Och den här lilla dottern är jättegullig. Och Elias gillar barn så att de börjar leka med varandra och den lilla flickan fattar tycke för Elias och gillar honom så mycket att hon vill klättra över till honom. Och det blir en ganska naturlig isbrytare mellan Elias och den här flickans föräldrar. Så de börjar snacka och Elias säger, Gud välsigne er dotter, så här, Jesus har välsignat er med en fin dotter. Vilket då får kvinnan att fråga, är du kristen? Och Elias säger ja. Och hon förklarar, jo, jag växte upp i en kristen familj i Finland. Men numera är Gud ingenting jag bryr mig om. Det är ingenting jag tror på. Det är helt oviktigt för mig. Och min man här, han växte upp i en muslimsk familj i Iran. Men han tror inte heller på Gud. Så vi har lämnat kärleken.
Och så visade det sig att då den här kvinnan som då kom ursprungligen från Finland och mannen från Iran, de bodde i Storbritannien, men nu hade de varit i Sverige och skulle till Tyskland. Så en väldigt internationell familj. Och Elias frågade vad de har gjort i Stockholm. Och mannen har varit tyst hela tiden och är väldigt sur egentligen för att hans fru snackar så mycket med en främling. Men hon säger, ja, jo, vill du verkligen veta det? Okej, ja, nej, vi har varit på drogparty. Så. För de var missbrukare helt enkelt. Och det tyckte de var roligt, men Elias blev förfärad och sa, ni är en sån fin och vacker dotter och ni ägnar er åt sånt. Det är helt förfärligt. Och så börjar Gud tala till Elias. Och uppenbarade fler synder i det här parets liv. Och Elias blev rätt ställd, för det var ganska allvarliga synder. Och fråga Gud, är det meningen att jag ska dela detta nu? För det här är väldigt viktigt när man tar emot ord från Gud, att man, det kanske inte alltid meningen att man ska dela det direkt omedelbart offentligt, utan man måste be, hur vill du att jag ska förmedla det här? Man upplevde att Gud sa väldigt starkt till honom, berätta för dem vad jag berättar för dig. Så att då frågade Elias, är ni gifta? Ja, det är vi. Så. Älskar ni varandra? Och då blir de lite upprörda. Och så naturligtvis säger jag, men hur kan du ens ifrågasätta det? Vi har en dotter tillsammans. Så vänder sig Elias till mannen och säger, nu ljuger du. Du har varit otrogen med flera kvinnor. Och den här mannen blir vit som ett lakan. Ungefär som mannen som John Wimber möter dem. Och hans fru blir helt förkrossad förstås. Och säger, är det sant? Är det sant? Är det sant det han säger? Och Elias vänder sig till henne och säger, och du låg med en annan man i Stockholm så sent som igår. Och ja, de blir förkrossade båda två. De blir arga på varandra samtidigt som de inte kan leva ut den älskan för insikterna av sin egen syn förstås. Och sen, hur kunde den här konstiga killen veta detta? Så de frågar honom efter att de har hämtat sig från chocken, hur i all världen kan du veta detta? När Jesus berättade för mig. Och då sa de, vad ska vi göra? Vi måste vända om, säger Elias. Och ta emot Jesus. För han älskar er. Och just nu följer ni djävulen. Just nu lever ni ett förfärligt liv. Men Gud har ett annat liv för er. Så att de vänder om. Och han får be för dem. Mannen blir ännu mer berörd än kvinnan. Och de kom till tro på Jesus. Och den här lilla flickan kunde inte tala med enligt Elias fram tills dess. Då hon började säga Jesus, Jesus, Jesus. Och det var en helt galen kväll på Arlanda förstås. För att här var en familj som blev född på nytt. På grund av att den heliga ande använde sina gåvor till att förhärliga Jesus för det han vill. Och det här ska vi göra. John Wimber, när han talar om power evangelism, han betonar att vi måste vara ordets görare, inte bara dess hörare. Det står ju så i Bibeln. Så därför ska vi praktisera detta. Och det är lite risky. och lite spännande. Men förstå hur stora välsignelser Gud vill ge oss och förstå vad han vill använda oss till när han förlöser sina heliga andes gåvor bland oss, så att vi kan föra människor till tro genom profetiska ord, genom helanden, genom under och tecken, för att det är det som Gud vill, och vi följer Jesus, vi ska göra det Jesus gjorde. Så att vi tar och ställer oss upp kanske, och så ber vi.